Lektion 1. Förberedelsestrategier. När det kommer till strategier är det avgörande att vara väl förberedd för alla situationer. Absolut. Förberedelser kan göra stor skillnad för att nå framgång. Har du några tips på hur man förbereder sig effektivt? Jag börjar alltid med att sätta tydliga mål och skapa en plan för att uppnå dem. Det låter smart. Att ha en färdplan hjälper dig att hålla dig fokuserad. Ja. Jag gillar också att samla allt nödvändigt material i förväg. Det är ett bra tillvägagångssätt. Att vara organiserad kan spara dig mycket stress senare. Exakt. Jag tycker att det är bra att träna på det jag behöver göra i förväg. Det är en bra idé. Att repetera kan bygga upp självförtroende och förbättra prestanda. Lektion 2. Casa Loma-konstruktion. Byggandet av Casa Loma började 1910 och slutfördes 1914. Det är fascinerande. Det måste ha krävts mycket ansträngning att bygga en så storslagen struktur. Absolut. Utåt speglar det en vacker blandning av gotisk arkitektur och modern design. Ja. Detaljerna är fantastiska och det sticker verkligen ut i staden. Det är fantastiskt att tänka på historien och berättelserna bakom dessa väggar. Jag vet. Att besöka sådana historiska platser ger oss en inblick i det förflutna. Ja. Jag skulle älska att ha en rundtur och lära mig mer om dess historia. Jag också. Att utforska trädgårdarna och interiören skulle vara en fantastisk upplevelse. Låt oss planera ett besök snart. Jag tror att det skulle bli en bra dag ute. Lektion 3. Barndomsminnen. Jag minns att jag såg bilder på henne. Alla hennes kläder och leksaker var helt nya. Det låter underbart. Det måste ha varit en glädjefull upplevelse för henne. Ja. Under tiden fick jag hennes hand-me-downs som lärde mig att uppskatta vad jag hade. Hand-me-downs kan också vara speciellt. De kommer ofta med historier och minnen. Exakt. De påminner mig om familjen och de kontakter vi delar. Jag tycker att det finns skönhet i att återanvända föremål och vårda deras historia. Absolut. Det är också ett bra sätt att praktisera hållbarhet. Ja. Dessutom kan många hand-me-downs vara förvånansvärt snygga och unika. Jag håller med. Allt handlar om hur du bär dem och gör dem till dina egna. Lektion 4. Våren blommar. Blommande blommor på våren är en underbar syn. Det är de verkligen. Har du en trädgård där du odlar dina egna blommor? Ja, det gör jag. Jag älskar att sköta min trädgård och se allt växa. Det låter underbart. Vilka typer av blommor har du? Jag har planterat tulpaner, rosor och prästkraggar. De sätter så mycket färg på min trädgård. Det är vackra val. Jag älskar hur de lockar till sig fjärilar och bin. Ja. Det skapar en livlig atmosfär och stödjer det lokala djurlivet. Jag skulle älska att ha en trädgård en dag. Det verkar så givande. Det är det verkligen. Trädgårdsarbete kan vara ett bra sätt att koppla av och få kontakt med naturen. Lektion 5. Sista minuten shopping.
Okej, jag kommer snart tillbaka. Finns det något annat vi kan behöva? Ja, faktiskt. Kan du ta lite bröd och mjölk när du är ute? Säker. Jag ska se till att få de nödvändiga sakerna till oss. Tack. Vi verkar alltid få slut på dem så snabbt. Jag vet, eller hur? Det är som om de försvinner över en natt. Exakt. Jag uppskattar att du hjälper till med shoppingen. Inga problem. Jag ska också kolla om de har några snacks vi gillar. Det skulle vara jättebra. En liten goding är alltid trevligt att ha till hands. Jag ska hålla utkik efter något gott som vi kan njuta av. Lektion 6. Hitta förlorade föremål. Exakt. Jag har haft det länge och jag saknar det verkligen. Oroa dig inte. Vi kommer att göra allt vi kan för att hitta den. Tack. Det betyder mycket att ha ditt stöd för att hitta den. Naturligtvis. Låt oss gå tillbaka och fundera över vad det kan vara. Det låter som en bra plan. Jag minns att jag använde den sist i vardagsrummet. Låt oss börja där. Vi kan kolla alla vanliga ställen där det kan ha hamnat. Ja. Jag ska titta under soffan och i lådorna. Bra idé. Jag ska kolla hyllorna och se om den har blivit felplacerad någonstans. Tillsammans löser vi detta. Jag hoppas att vi kan hitta den igen. Lektion 7. Universitetets agenda. En annan fråga är vem som sätter agendan för universitetet. Ja, företagssponsorer har idag ett betydande inflytande på det. Det är intressant att se hur finansiering kan påverka akademiska prioriteringar. Definitivt. Det väcker frågor om utbildningens integritet. Exakt. Att balansera vinst med pedagogiska värderingar kan vara utmanande. Jag håller med. Det är viktigt för universiteten att behålla sitt uppdrag och sina standarder. Ja. De bör framför allt fokusera på att tillhandahålla utbildning av hög kvalitet. Jag hoppas att framtida diskussioner kommer att ta upp dessa problem för elevernas skull. Jag också. Det är avgörande för framtiden för utbildning och samhälle. Lektion 8. Medieinformation. Marknadspriser, horoskop, serier, väderleksrapporter och mycket mer finns i dagstidningen. Det är sant. Tidningar ger en mängd information för alla. Ja. Det är intressant hur de tillgodoser olika intressen och behov. Jag tycker om att läsa serierna. De får mig alltid att skratta. Samma här. Det är ett roligt sätt att börja dagen medan du dricker kaffe. Och väderrapporten är viktig. Det hjälper till att planera vår dag effektivt. Absolut. Att ha all information på ett ställe är väldigt bekvämt. Jag håller med. Det är ett bra sätt att hålla sig informerad och underhållen. Låt oss se till att ha en tidning nästa gång vi träffas. Det ska bli kul att läsa tillsammans. Lektion 9. Förhandlingsvärde. Med tanke på min erfarenhet och kompetens tror jag att jag förtjänar mer än vad jag för närvarande tjänar. Det är en giltig poäng.
Att veta ditt värde är viktigt i alla jobb. Exakt. Jag har lagt ner mycket hårt arbete och engagemang, och det borde uppmärksammas. Ja. Det är viktigt att förespråka för sig själv och förhandla när det behövs. Jag planerar att kontakta min chef om detta snart. Det är en bra idé. Förbered dina argument och var säker på din begäran. Jag ska. Jag tror att det kommer att stärka min sak att beskriva mina bidrag. Definitivt. Att lyfta fram dina prestationer kan verkligen göra skillnad. Jag uppskattar dina råd. Det hjälper att veta att jag inte är ensam om detta. Lektion 10. Enhetens kraft. Jag håller med dig. Det visar kraften i enhet och vikten av att höja våra röster mot ojämlikhet. Absolut. När människor möts kan de skapa betydande förändring. Ja. Kollektiva åtgärder kan ta itu med frågor som berör många individer. Det är inspirerande att se samhällen förenas för en gemensam sak. Det är sant. Det ger hopp och visar att vi kan kämpa för det som är rätt. Exakt. Vi måste uppmuntra fler att gå med i dessa rörelser. Jag tror att utbildning spelar en avgörande roll för att öka medvetenheten om dessa frågor. Definitivt. Kunskap ger individer möjlighet att vidta åtgärder och förespråka rättvisa. Låt oss fortsätta att stödja och lyfta varandra i dessa ansträngningar. Lektion 11. Resepreferenser. Ja. Jag kan inte vänta på att få kliva på planet. Har du några matpreferenser för flyget? Jag föredrar vegetariska måltider. De tenderar att vara lättare och mer tillfredsställande för mig. Det låter bra. Jag brukar äta kyckling eller fisk, men jag är öppen för att prova något annat. Du borde. Flygbolag erbjuder ofta en mängd olika måltidsalternativ, så det är värt att utforska. Absolut. Dessutom älskar jag att upptäcka nya smaker när jag reser. Jag också. Det är en av de bästa delarna med att besöka nya platser. Och det är trevligt att njuta av olika kök när man är på semester. Exakt. Låt oss se till att kontrollera menyalternativen när vi bokar våra biljetter. Bra idé. Det kommer att göra vår resa ännu roligare. Lektion 12. Personlig utveckling. Ibland känner jag att jag behöver arbeta mer med mina kunskaper om att tala inför publik. Oroa dig inte. Det tar tid och övning att bli säker på det området. Jag vet, men jag vill förbättra mig för snarare än senare. Det är en bra attityd. Funderar du på att gå med i någon workshop eller grupp? Ja. Jag har letat efter lokala Toastmasters-klubbar för att få mer erfarenhet. Det är en fantastisk idé. Det ger en stödjande miljö att öva på. Exakt. Jag tror att det kommer att hjälpa mig att få värdefull feedback och bygga upp mitt självförtroende. Helt klart. Dessutom kommer du att träffa andra med liknande mål, vilket är uppmuntrande. Jag är glad att prova det och se hur jag utvecklas. Lektion 13. Affärsmöten. Förslaget ska vara inlämnat senast den 21 maj, med möjlighet till tidigare möte vid behov.
Det låter rimligt. Det är bra att ha flexibilitet om saker och ting skulle förändras. Ja. Jag tror att det är viktigt att hålla kommunikationen öppen med alla inblandade. Absolut. Tydlig kommunikation hjälper till att hantera förväntningar effektivt. Jag planerar att förbereda en agenda i förväg för att hålla mötet fokuserat. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det säkerställer att alla viktiga ämnen tas upp. Exakt. Jag vill få ut det mesta av tiden vi har tillsammans. Bra tänkt. Låt oss också samla alla nödvändiga dokument i förväg. Ja. Att vara väl förberedd kommer att göra ett positivt intryck på alla. Lektion 14. Att förstå naturen. Namnet antyder att havet saknar liv på grund av ett extremt högt saltinnehåll. Ja, det är fascinerande hur saltnivåerna kan påverka ekosystemet. Exakt. Det skapar en så unik miljö som stöder färre organismer. Och ändå är det intressant att se hur vissa arter anpassar sig för att frodas under dessa förhållanden. Absolut. Naturen har ett anmärkningsvärt sätt att anpassa sig till extrema situationer. Det är verkligen ett bevis på livets motståndskraft i olika former. Jag skulle älska att lära mig mer om hur dessa ekosystem fungerar. Jag också. Det finns så mycket att upptäcka om naturens balans. Låt oss planera ett besök på ett marinforskningscenter. Det kan vara upplysande. Lektion 15. Helgplaner. En helgresa låter som en bra idé. Vart tänker du gå? Jag funderade på en liten stuga i bergen. Det skulle vara så lugnt. Det låter perfekt. Jag älskar tanken på att vara omgiven av naturen. Ja. Det skulle vara en trevlig paus från staden och en chans att koppla av. Absolut. Dessutom kunde vi njuta av vandring och kanske till och med lite stjärnskådning på natten. Jag kan redan föreställa mig det. Den friska luften och vackra vyer skulle vara uppfriskande. Låt oss titta på stuguthyrning och se vad som finns tillgängligt under helgen. Bra idé. Jag är exalterad över att planera denna lilla flikt tillsammans. Jag också. Det kommer att bli ett fantastiskt äventyr. Lektion 16. Ålderskrav. Finns det ett ålderskrav för att delta i detta evenemang? Ja, du måste vara minst 21 för att vara med. Det är vettigt. De vill förmodligen säkerställa att deltagarna har den mognad som behövs. Exakt. Det är viktigt för säkerhet och ansvar under sådana aktiviteter. Jag uppskattar att de har dessa riktlinjer på plats. Ja. Det hjälper till att skapa en säker miljö för alla inblandade. Jag kommer att ha det i åtanke när jag planerar för evenemanget. Låter bra. Det är alltid bäst att vara medveten om sådana krav i förväg. Definitivt. Jag vill vara säker på att jag kan delta utan problem. Lektion 17. Juridisk representation. Människor har rätt att låta sig företrädas av en advokat i juridiska frågor. Ja, de flesta anklagade individer vill anlita en advokat för sitt försvar.
Det är viktigt att ha juridisk representation för att navigera i lagens komplexitet. Absolut. En bra advokat kan göra stor skillnad i ett ärende. De ger expertis och vägledning som kan lindra mycket stress. Ja. Det är viktigt för människor att förstå sina rättigheter i dessa situationer. Exakt. Tillgång till juridiskt ombud säkerställer rättvisa i rättssystemet. Jag håller med. Alla förtjänar möjligheten att få sin röst hörd. Låt oss fortsätta att förespråka lagliga rättigheter och stöd för de behövande. Lektion 18. Informationskällor. Marknadspriser, horoskop, serier, väderleksrapporter och mycket mer finns i olika publikationer. Ja. Det är intressant hur varierande informationen kan vara i en källa. Exakt. Tidningar och tidskrifter tillgodoser ett brett spektrum av intressen. Jag tycker om att läsa serierna. De ger mig alltid ett leende. Samma här. Och väderrapporten är avgörande för att planera vår dag. Absolut. Det är fascinerande hur mycket information vi kan komma åt så enkelt. Jag håller med. Det hjälper oss att hålla oss informerade om världen omkring oss. Låt oss ta för vana att kontrollera dessa källor regelbundet för uppdateringar. Det låter som en bra plan. Att hålla sig informerad är viktigt för alla. Lektion 19. Födelsedagsfirande. Min vän Jane fyllde 10 år nyligen, och det var ett riktigt firande. Det låter kul. Hur firade hon? Hennes hus var dekorerat med ballonger och serpentiner, vilket fick det att se festligt ut. Jag älskar det. Dekorationer sätter verkligen stämningen för en fest. Ja, och det fanns också massor av spel för barnen att spela. Det är jättebra. Det måste ha varit en livlig stämning med alla aktiviteter. Det var det definitivt. Alla hade en underbar tid, speciellt Jane. Jag kan tänka mig. Hade de en tårta också? Naturligtvis. Det blev en stor chokladkaka med färgglad frostning. Lektion 20. Ny butik. Vad sägs om att kolla in den nya butiken som precis öppnat i centrum? Det låter som en bra idé. Jag har hört att de har några unika klädesplagg. Ja. Jag älskar att upptäcka nya ställen att shoppa på, särskilt lokala butiker. Jag också. De har ofta stilar som du inte kan hitta i större butikskedjor. Exakt. Dessutom är det trevligt att stödja småföretag i vårt samhälle. Absolut. Låt oss se vad de har och kanske prova några saker. Låter bra. Jag är alltid sugen på ett litet modeäventyr. Jag också. Jag är spänd på att se vilka trendiga plagg vi kan hitta. Låt oss åka dit i helgen. Det kommer bli en rolig utflykt. Lektion 21. Djursällskap. Han betraktade alltid djur som sina bröder och systrar. Det är ett unikt sätt att se på det. Det visar ett starkt band med naturen. Ja. Han nämnde en gång att när han varnades för några farliga vargar,
svarade han att han inte hade något att frukta. Verkligen. Det är ganska modigt. Hade han något speciellt samband med dessa djur? Det verkar så. Han trodde på att respektera dem och förstod deras beteenden väl. Det är fascinerande. Det är otroligt hur vissa människor kan få kontakt med djur på en så djup nivå. Absolut. Det är en påminnelse om hur viktigt det är att samexistera med naturen. Jag älskar det perspektivet. Det lyfter verkligen fram det vackra i vilda djur. Ja. Vi kan lära oss så mycket av att observera och respektera djur. Lektion 22. Hälsosammare matlagning. Tja, jag ersatte smöret med olivolja för en hälsosammare twist. Det är ett smart drag. Olivolja ger en fin smak och är bättre för hjärthälsa. Exakt. Det är ett bra sätt att göra rätter lättare utan att ge avkall på smaken. Jag älskar att använda olivolja i min matlagning. Det förhöjer allt. Jag också. Det fungerar bra i dressingar, marinader och för att santera grönsaker. Ja. Dessutom är den rik på nyttiga fetter, vilket gör det till ett hälsosammare val överlag. Jag kommer definitivt att fortsätta använda det i mina recept framöver. Bra idé. Små förändringar kan leda till hälsosammare matvanor. Jag är glad att experimentera med mer hälsosamma ersättningar i min matlagning. Lektion 23. Texas Wildflowers. Visste du att öknar kan locka många turister? Ja, det är förvånande. För en stat som är mestadels torr har Texas en anmärkningsvärd variation av vilda blommor. Exakt. De vilda blommorna på våren är verkligen en syn att se. Jag har hört att landskapen är livfulla och färgstarka under den tiden. Det är de verkligen. Det är fantastiskt hur naturen kan frodas under till synes svåra förhållanden. Absolut. Dessa blommor tillför så mycket skönhet till ökenlandskapet. Det är en påminnelse om motståndskraft och naturens under. Jag skulle älska att besöka Texas under vildblommasäsongen för att se det själv. Jag också. Det skulle bli ett fantastiskt äventyr fyllt med hisnande vyer. Lektion 24. Matupplevelse. När maten kommer fram ser den ut och är utsökt. Det är det bästa med att äta ute. Presentation gör stor skillnad. Ja. Servitrisen frågar oss alltid om vi vill ha efterrätt efter maten. Jag älskar det. Det är ett trevligt sätt att avsluta en måltid på en söt ton. Absolut. Ibland kan jag inte motstå frestelsen av efterrätt. Samma här. Jag brukar leta efter något chokladigt eller fruktigt. Det är bra val. Det är svårt att säga nej till en god efterrätt. Definitivt. Låt oss se till att spara lite utrymme för efterrätt nästa gång vi går ut. Bra idé. En måltid är inte komplett utan en god bit att följa. Lektion 25. Kulturell utforskning. Ja, jag besökte några hisnande tempel och utforskade de historiska landmärkena. Det låter otroligt. Tempel har ofta så rik historia och vacker arkitektur. Det gör de verkligen.
Varje tempel jag besökte hade sin egen unika historia att berätta. Jag kan bara föreställa mig. Lärde du dig något särskilt intressant? Ja. Symboliken i arkitekturen förknippas ofta djupt med kulturen. Det är fascinerande. Jag älskar när historia och konst möts på det sättet. Absolut. Det ger djup till upplevelsen av att besöka dessa platser. Jag skulle älska att följa med dig på en sådan kulturresa någon gång. Definitivt. Att utforska tillsammans skulle göra det ännu mer minnesvärt. Lektion 26. Oförglömliga semester. Hej, hur går det? Har du någonsin haft en oförglömlig semester? Absolut. Jag åkte till Grekland förra sommaren och det var fantastiskt. Det låter fantastiskt. Vad gjorde det så speciellt? De fantastiska stränderna, utsökt mat och rika historia gjorde det verkligen oförglömligt. Jag kan tänka mig. Att utforska forntida ruiner måste ha varit en otrolig upplevelse. Det var det verkligen. Varje sida hade sin egen historia och betydelse. Jag älskar det. Det tillför så mycket till en resa när du kan lära dig om kulturen. Ja. Att resa kan vara en så upplysande upplevelse. Låt oss planera en resa tillsammans snart. Jag skulle älska att skapa oförglömliga minnen med dig. Lektion 27. Packa jordgubbar. Till några jordgubbsdesserter packade jag 2 av hinkarna i en kylare med lite is. Det låter läckert. Färska jordgubbar ger de bästa desserterna. Ja. Den andra skulle vi använda för småätande på vår roadtrip. Perfekt. Det är alltid trevligt att ha färsk frukt till hands när du reser. Exakt. Jordgubbar är inte bara gott utan också uppfriskande. Jag älskar hur mångsidiga de är. De kan användas i så många recept. Absolut. Från smoothies till kakor. De är ett bra komplement till allt. Jag kan inte vänta med att smaka på desserterna du gör med dessa jordgubbar. Jag också. Jag ska se till att de är läckra och dela dem med dig. Lektion 28. Väderuppdatering. Det ska klarna upp till eftermiddagen så det blir fint väder senare. Det är bra att höra. Jag har planer i parken och jag hoppas att det förblir soligt. Det låter som en perfekt dag för utomhusaktiviteter. Ja. Jag är exalterad över att njuta av den friska luften och solskenet. Låt oss hålla ett öga på prognosen, ifall den ändras. Bra idé. Lite försiktighet skadar aldrig när du planerar utomhuskul. Exakt. Jag vill se till att vi får den bästa möjliga upplevelsen. Det uppskattar jag. Jag kan inte vänta på vår tid ute i det underbara vädret. Jag också. Det kommer att bli en underbar dag fylld av skratt och glädje. Lektion 29. Fritidsaktiviteter. Hej, vad tycker du om att göra på din fritid? Jag älskar att vandra i bergen. Det är så uppfriskande att vara utomhus. Det låter underbart. Naturens skönhet är oöverträffad. Absolut. Det är något så lugnande med att vara omgiven av träd och frisk luft.
Jag håller med. Vandring är ett bra sätt att rensa ditt sinne och hålla dig aktiv. Ja. Dessutom är utsikten från toppen alltid värt ansträngningen. Har du upptäckt några favoritstigar nyligen? Jag hittade en vacker stig med ett fantastiskt vattenfall i slutet. Det låter fantastiskt. Jag skulle älska att vandra den stigen med dig någon gång. Lektion 30. Väckarklocka. Imorgon såklart. Vilken tid vill du ha väckningen? Vad sägs om 7:00? Det ger oss tillräckligt med tid att förbereda oss. Låter bra. Jag vill se till att vi har en avslappnad morgon innan våra aktiviteter. Ja. Jag älskar att börja dagen utan att stressa. Exakt. En lugn morgon sätter en positiv ton för resten av dagen. Jag håller med. Dessutom kan vi njuta av en god frukost innan vi ger oss ut. Ja. Jag ska förbereda lite kaffe och rostat bröd för att kicka igång dagen. Det låter perfekt. Jag kan inte vänta med att börja vårt äventyr. Det kan inte jag heller. Det kommer att bli en fantastisk dag. Lektion 31. Checkar och saldon. Situationen väcker också frågor om effektiviteten av våra kontroller och balanser. Ja, det är avgörande att se till att makten inte är koncentrerad till ett område. Exakt. Ett bra system bör främja ansvarsskyldighet och transparens. Jag håller helt med. Det är viktigt för medborgarna att lita på sina institutioner. Ja. Att upprätthålla det förtroendet kräver ständig utvärdering och förbättring. Det gör det verkligen. Vi måste hålla våra ledare ansvariga och kräva integritet. Absolut. Att delta i diskussioner om dessa frågor är avgörande för framsteg. Jag tror att medvetenhet och utbildning spelar en viktig roll för att främja förändring. Låt oss fortsätta att förespråka ett system som tjänar alla rättvist. Lektion 32. Empatiutveckling. Jag har svårt att känna empati ibland, speciellt i utmanande situationer. Det är förståeligt. Det kan vara svårt att se saker ur någon annans perspektiv. Ja. Men jag vet att det är viktigt att sätta sig själv i deras situation för att förstå bättre. Absolut. Empati hjälper till att bygga starkare kontakter och medkänsla. Jag vill arbeta med den färdigheten. Det är viktigt för personlig tillväxt. Det är ett jättebra mål. Att träna mindfulness kan hjälpa dig att bli mer empatisk. Jag håller med. Att ta sig tid att lyssna och reflektera är avgörande. Ja. Alla har sina kamper, och att förstå dem kan främja vänlighet. Jag kommer att göra ett medvetet försök att närma mig situationer med mer empati.